Hej och välkommen tillbaka till Provköket. Idag gästas vi av Jimmy Åkesson. Vi kommer att prata om en massa spännande saker och som vanligt så gäller följande. Man får jättegärna dela med sig av sina tankar och åsikter. Men vi håller på en sansad ton, inga personangrepp och försök att bara ha ett generellt vårdat språk. Så kommer det att bli superbra. Det här kommer att bli ett antal delar som vi kommer att publicera under en ganska kort tidsrymd. Och ja, jag hoppas ni är lika pepp på det här som jag. Och med det sagt, rätt in i provköket! Syns vi alla? Är du med? Ja. Bra. Kalla med henne. Ja. Hej och välkommen till Provköket, Jimmy Åkesson. Tack så mycket. Trevligt att ha dig här. Ja, kul att ha dig i Uppsala. Ja. Du, köket, berätta. Du funderar på att bygga om hemma. Ja, men faktiskt. Det är en lång historia. Men min bättre hälft vill ha det lite ljusare. Aha. Jag tycker redan att det är väldigt ljust. Och så när jag renoverade det där köket en gång för länge sedan så... Ja, men allt är väldigt ljust. Förutom bänkskivor och sånt som är då är väldigt mörkgrått. Ja. Och då vill hon gärna ha lite... Ja, lite marmorerat så här som detta och ljust och fint och så. Ja. Så att det vi tittar lite. Ja, men den här skivan, den här skivan är bra. Ja. Jag tycker det här är trevligt. Jag fick till det bra här inne. Mm. Det är ju tacksam miljö liksom just när det blir lite ljusare man ser. Mm. Men du, vi ska ju laga lite mat. Mm. Jag tänkte vi skulle göra lite köttfärsbiffar. Lagom klassiskt svenskt. Lagom klassiskt, ja. Lite brunsås. Och lite, ja, lite lingon till, tänkte jag. Mm. Och sen så lägger vi in lite gurka. Mm. Känns det som en bra idé? Det känns som en utmärkt idé. Och vi kommer hålla på ungefär en timme. Mm. Sen ska du tillbaka till Stockholm. Mm. Ja. För mer arbete. Mer arbete förmodligen hela kvällen och halva natten, gissar jag. Det är mycket nu. Du, är du bra på att skala potatis? Nej, jag är rädd. Ja. Kan man vara dålig potatis? Jag vet inte. Jag ska hämta en potatisskala till dig. Men är du... en sån här klassisk potatisskala som man har hemma eller något konstigt? Nej, jag tänker ju en klassisk. Ja, men sån där. Sån här, va, eller ja, hur? Ja, den där kan vi nog använda. Ja. Då känner vi igen. Strålande. Jag har ingen sån här super... Potatisskala är intressant för det har liksom aldrig fått blivit så avancerat. Det har alltid varit den där modellen. Lite. Ja, det är nog. Fast den här var ju mer avancerad. Alltså den ser mer avancerad ut än den jag har hemma. Jag har en annan också. Nej, men jag provar gärna den här, den ser jätterolig ut. Det här är ju annars... Ja, men den där har man ju liksom... Ja, vi kör den som backup. Ja, vi gör så. Du gör vissa, vi tar och skalar lite potatis först. Det är ju valår. Mm. Börjar det märkas? Ja, det gör det. Det på vilket sätt då? Väldigt mycket att göra. Och det är väldigt mycket... Ja, men alla positionerar sig. Man blir tydligare med vad man tycker och sådär. Men framförallt är det mycket medialt. Mm, jag förstår det. Väldigt mycket. Så du, såna här grejer, alltså, vi pratade lite om det innan. Mm. Det här har förändrats ganska mycket liksom sen förra svängen. Att du är mer media idag. Nej, men det är mer, ja, det är mer intensivt och det är mer tv. Alla har tv. Även lokaltidningar har tv. Just det. Och sånt här, YouTube och det är massa saker. Och det är kul, men det är också, det betyder att det är mer jobb. Mm. Svårare att göra telefonintervjuer. Mm, det är det. Alla vill träffas. Alla vill träffas, så är det, absolut. Men å andra sidan, då kan man göra så här FaceTime-intervjuer och sånt. Och det är ju en fördel. Mm. Då kan man ändå vara på distans och vara med i tv. Ja, just det. Du, jag ska fylla på lite vatten. Ja, vi tar lite potatis så där borta. Jag tycker att... Ja, jag ska ta... Vad är det för potatis vi har? Jag tror att det är amandin. Mm-hmm. Får jag godkänt på det? King Edward känner jag till. Ja, det. Amandin är en form av sparrisaktig potatis. Jag tycker den är god. Den blir liksom, den får lite nötig i smaken och den är tacksam. Man ska koka den lite försiktigt. Okay. Om man kokar den för hårt, då blir den liksom, då kommer den att rasa sönder. Så jag tänker att vi ska ta delar en gång också. Mm. Men alltså jag tycker att det är lite kul därför att vi lägger en kniv här framme sen så kan vi dela om det. Jag tycker det här är lite kul för du är den fjärde partiledaren som är här. Mm. Mm. Och när vi från början när vi gjorde det här, då var det ju folk som önskade att du skulle komma hit. Mm. Och jag, liksom, vi är ungefär lika gamla. Jag är 3 år äldre än vad du är. Mm. Så har vi fått det sagt. Ja, men, exakt. Men jag tycker att det är lite spännande för att jag har ju liksom sett svensk politik väldigt länge. Mm. Och jag har sällan varit med om att det har varit så väldigt, liksom, ursäkta uttrycket, men infekterat. Ja. Jag... gör ju lite det här därför att jag tycker att det är intressant att se personerna bakom. Mm. Är oss där. Men att du skulle komma hit
har ju varit en sån sak som man har, om du ursäktar, vi ska vara ärliga med varandra. Jag förstår precis vad du är ute efter, så att, säger du det bara. Jo, men det måste man tänka till på. Absolut. Så. Därför att man vet att man står inför en risk att få en, så här, en skitstorm. Mm. Och det får du säkert också. Ja, kanske. Mm. Jag tror att många som tittar vet liksom att vi ska ha någon form av samtal och så här. Men jag tycker att det är en intressant grej att beröra. För det är någonting som är ganska, ganska nytt. Att det blir så väldigt polariserat. Jag kan inte minnas det, att vi har varit med om det tidigare. Nej, ja, men det, polariseringen är ju väldigt tydlig. Och det har ju att göra med liksom nya konfliktlinjer i politiken. Och det är ju inget som är unikt för Sverige. Utan det är ju ett västerländskt liksom, fenomen just nu. Tycker att vi har sett det i andra länder tidigare? Liksom? Alltså... Ja, men jag tror att Sverige har legat lite efter faktiskt. Så att det här har, den här polariseringen har funnits. Och vi har pekat på det ganska länge. Att det är väldigt viktigt att man... Alltså jag vill inte driva någon polarisering. Det är inte alls därför jag håller på med det här. Nej. Men precis som du säger, det blir en skitstorm liksom, när jag uppenbarar mig någonstans ibland. Och det har ju att göra med att... Att man inte riktigt kanske i alla läger är så intresserade av att tycka att jag har rätt att prata för att jag har fel åsikter eller vad det nu kan vara för någonting. Och då... Du, jag tar bort den. Ska de allihop så ut sådär? Gör de det? Ja. Nej, men vad i helvete? Vänta, ska vi se. Vi kanske har en annan potatis. Det börjar bra. Jag vågar inte säga något, för jag tänkte att det kanske ska se ut den så här. Den kanske ska vara sådär. Ja, det här var ju, ja, det var ju grattis till oss då. Vi har fått en dålig batch. Jag har faktiskt aldrig sett en potatis som ser ut så inifrån. De brukar liksom börja utifrån och in. Brukar det inte vara så? Det här är ju fascinerande. Det här, om jag var en stjärnkock nu, då skulle jag säkert kunna göra någonting jäkligt avancerat med det här. Mm. Fanns det fler i den som jag kommer? Nej, okej. Okay. Men då, vi testar och skalar några till. Vi tar de här då. Här har vi backup-potatisen. Ja, men vad bra. TV-mässigt förberedd för kris. Men alltså... Ja, för det där som är lite liksom, intressant. Hur tar man det... Som person, jag menar, jag, även om jag har politiker här vars åsikt jag inte delar, så tänker jag, Annie sa det ganska bra, liksom, att man måste hålla isär person och politik lite. Men jag menar, när det blir sådana rena personangrepp, hur hanterar man det? Ja, men jag har hållit på med det här så pass länge nu, så att för min del så jag hanterar inte det överhuvudtaget, jag bryr mig inte. Sen är det klart att förr eller senare så kommer ju det där i kapp. Ja. Så är det ju. Men jag är ganska bra på att stunta i sånt, tror jag. Ja, och sen är, man ska komma ihåg det också, att det är ju inte, det där finns ju, men svenska, och det ska vi ju vara ganska tacksam för kanske, men svenska är ju ganska konflikträdda generellt. Skojar du eller? Och då betyder ju det att oftast när någon liksom, människa i allmänhet kommer fram och vill prata eller sådär, då är det ju nästan uteslutande trevliga människor som vill säga något positivt och ge en kram eller sådär. Mm. Så att det är ju en liksom... De där var bättre. Nu tar vi fram en lite mindre kastrull. Ser lite bättre ut. Ja, vi får i alla fall lite potatis. Men vi ska inte prova liksom att koka på en sån där och se om det ska vara så. Eller? Nej, det ska vi inte. Nej, det ska vi inte. Men du, nu, det här är ju liksom... Nu är ni etablerade. Mm. Du står inför en valrörelse där ni har, kan man tycka, ganska mycket medvind. Mm. Hur känns det att gå in i det här? För jag menar, för dig måste det ju vara... Du representerar ju inte ett parti som har suttit i riksdagen sen slaget för Hastings. Nej, direkt. Nej, precis. Nej, men det här är ju, som jag ser det, första gången som vi på något sätt går in som ett etablerat parti i en valkampanj. Vi har varit outsider och nu är det tvärtom. Nu har vi extremt höga förväntningar på oss, både från våra egna och också utifrån. Så det är ju en annan situation. Men det är ju, ja, man ska inte se det som problem. I så fall ett angenämt problem i någon mening. Men fallhöjden ökar ju hela tiden. Ja, visst. Du får mer press på det. Ja, du måste leverera nu. Mm. Mm. Så är det. Men du, alltså, vi ska ha lite salt i det där vattnet. Lite salt i det där vattnet. Ja, och så ställer vi det på plattan. Mm. Vad har du plattorna någonstans? Ja, det är det här som är så fascinerande. Man ser ju inte de här för fem år. Jag är så dum är jag inte. Jag stor faktiskt. Vi ska göra, här har vi en. Vi slänger i den där potatisarna där i. Men du, vad tänkte jag på? Så där, så ställer vi den där. Så har vi lite salt. Jag brukar köra med ett så här amerikanskt bergsalt från en familj som har någon så här egen källa i bergen. Okay. Blir det mycket godare med det? Nej, men det känns bättre. Ja, det låter ju kul. Vi brukar köpa så här Himalaya-salt. Ja. Det låter också lite bättre. Och så är det lite rosa. Och kommer från rena källor. Ja, det gör det va? Ja, och de säger det. Och Himalaya salt är bra. Det har också bra medvind just nu. Det är lite spännande. Ja, men då ska jag fortsätta med det. Vi tar och slänger ner. Och de här lägger vi ner här experimentet. Ja, man tar här i Stockholm alltså.
Det här skulle aldrig funka hemma, att man lägger sånt här i en plastpåse. Nej. Det är inte okej. Nej, och jag kommer att få skit för det här. Ja. Jag också. Jag vet. Här källsorterar vi. Så vad som kommer hända är att efter att vi har spelat så kommer jag gå igenom det här och dela upp det lite. Ja, det är bra. Mm. Och det där är ju noggrant. Och sen så tänker jag... det är jättekul att prata. Vi måste också göra själva biffarna. Ja. Och då tar vi en bunke och så ska vi ha i ungefär... En deciliter ströbröd och så kör vi... Man kan ju ha mjölk eller man kan ha grädde, men nu brukar jag gilla grädde. Mm. Så jag tänker, vi kör 1,5 deciliter grädde i det här, så får det här stå och dra lite. Tycker du det är mycket? Nej, för min del är det helt okej. Alltså, trodde du att du skulle komma hit och laga hälsokost? Ja, vet aldrig. Nu ska vi se. Det här, alltså, nu är det jättepinsamt. Den där kom då. Ja, de där är dåligt utformade. Ja, men faktiskt. Nu ska vi se. Här, vad sa vi nu om ströbrödet? Ja, men ta 1 deciliter. Du ska få 1 deciliter mått här. Någon service ska vi ha. Sådär. Valrörelse, det måste vara ditt Vasalopp nu. Ja. Mm. Hur laddar man inför det här? Du ska ju jobba dygnet runt fram till liksom valdagen. I princip gör man ju det. Nej, det gör jag faktiskt inte. Är det någonting man lär sig genom att man blir äldre och sådär? Ja. Och så, 1,5 så är det. Ja. Så är det ju att liksom, allt är inte lika viktigt. Utan det finns vissa saker som är viktigare än andra och man kan tacka nej till vissa saker. Ja, man kan inte göra allt. Nej, och man kan heller inte vara alla till lag, så man kan inte vara överallt alltid. Ursäkta. Så att någonstans så får man helt enkelt bara acceptera det. Att nej, men jag kan inte vara med på det där. Utan jag behöver vara hemma istället. Eller just nu vill jag ta det lugnt och kolla på en film. Uh-huh. Så gör jag det. Uh-huh. Måste kunna tacka nej till vissa saker. Ja, för att valet avgörs liksom inte ens genom deltagande i Matgeek. Även om det är väldigt trevligt. Ja. Nej, men visst är det så. Och det får man liksom någonstans prioritera bland de här sakerna. Att vad är liksom viktigast? Och det kanske är viktigare just nu att ta det lite lugnt om man är lite trött. Mm. Så. Man ska orka hela vägen in i kaklet. Ja, precis. Vad kommer vara de viktigaste valfrågorna? Tryggheten, tror jag. Den fysiska tryggheten. Alltså folk är väldigt oroliga idag. Många är det i alla fall. Och nu har jag åkt runt faktiskt precis. Häromdagen så avslutade jag hela min... Sverige-turné, som vi så fantasirikt kallar den. Jag har besökt alla län faktiskt, utom Gotland. Det blir senare i år. Och träffat mycket folk, massor av människor. Och det är trygghetsfrågorna, det är sjukvården, det är det man pratar om. Men du, med trygghetsfrågan, vi konsumerar ju media idag på ett annat sätt. Jag tycker att min mamma är dryga 70 år. Och när man pratar med henne så har hon de senaste 30 åren haft attityden, oj, oj, oj. Sådär. Mm. Lite som äldre människor har. Va? Mm. Men ju mer vi ser, desto mer vi ser ju oftast de dåliga sakerna. Mm. Det är det vi matas med. Mm. Facebookflöden, Twitterinlägg. Mm. Media blir snabbare på nappa på grejer. Mm. När jag var liten, då gick ju gubbarna och köpte Expressen på eftermiddagen. Och då såg man senaste nytt innan rapportsändningen lite. Tror att det där är också en bidragande orsak till att vi liksom har... Kan man ha en upplevd sämre trygghet kontra vad statistiken säger? Ja, men så är det ju. Om man nu ska vara rent statistisk så säger jag, den upplevda tryggheten, den ökar. Otryggheten, ska jag säga, den ökar. Mm. Det kan vi se i trygghetsundersökningar och så. Och brottsligheten då generellt sett i alla fall ökar, kanske inte i paritet med det. Nej. Så det är ju, men jag tycker det är ett lite snävt perspektiv ändå. Efter självklart är det så att ju mer vi ser och ju mer vi hör om skjutningar, desto mer orolig blir man ju. Det är inte så konstigt. Men samtidigt är ju nya fenomen som växer fram. Alltså att 8-åringar ska dö av handgranatsattacker, eller att vanligt folk hittar en handgranat mitt på gatan. Och så det är inte så konstigt att man också blir lite orolig när sånt sker. För det har inte skett på det sättet tidigare. Mm. Så att det är liksom lite delat. Och jag brukar vara den inställningen att jag tycker inte att... Alltså om folk går runt och är oroliga, vilket många gör, då måste jag ta det på allvar. Jag måste lyssna på det. Jag tror att en grej som jag vet att... När man diskuterar dig och ditt parti så är det många som har reagerat över det att ni var ganska snabba med att just fånga upp att folk upplevde sig otrygga. Mm. Och många är ju duktiga på att kommunicera och prata om det här med att statistiken säger en sak. Men där jag är beredd att hålla med dig i det att det är faktiskt vad folk känner och tycker som är det som kommer att fälla avgörandet sen när de går till valurnorna lite. Mm. Och kanske inte att man bara tittar på liksom den exakta faktan hur den är.
Men jag menar, jag kan ju bara se här i Uppsala, så vi har ju levt i en ganska skyddad tillvaro länge. Mm. Liksom. Nu har vi haft 2 explosioner på 2 dagar. Mm. Och det är ju klart, då börjar ju folk undra vad fan det är som händer. Ja. Om du ursäktar svenskan lite. Ja, men så är det ju. Och det är, absolut. Och det är, alltså jag har tagit det exemplet många gånger här nu senast. Oj, den håller på att bli rejält satt. Ja, den här, det ska du få göra. Ja, vad bra. Jag brukar göra det mycket lösare, men det ger också väldigt lösa biffar. Ja, nästan åt Wallenbergarhållet. Ja, men lite så, ja, absolut. Vi har i lite mjölk, kan vi röra ut lite också. Sen ska vi hacka i en lök i det här. Mm. Den kan man också riva ja, i. Ja, det brukar jag göra. Ja, men det är bra, då ska du få göra det. Ja, då ska men, yes. Självklart, här får du bestämma. Funkar ett sånt här rivjärn? Vi vill inte att du ska skada händerna. Det ser ut exakt som ett sånt jag har hemma. Mm, det här brukar vara bra. En annan bra rivjärn, det är ju ett sästjärn. Har du ett sånt också? Låter som att ju... jag inte skulle ha det. Det här va, när du grillar i sommar sen. För att kunna riva ner liksom... vitlök och sådär. Precis, mm. Eller ingefär om man använder det, eller parmesan och sådär. De här... Eller lite så här salt kanske, man kan riva ner på det också. Om man har en sån saltsten. Jag undrar om det håller, en Himalaya saltsten. Mm. Ah, saltrivare, det är en populär julklapp. Ja, jag vet, vi fick en sån. Fick en sån i julklapp? Den var väldigt fin faktiskt, men den funkar sådär. Ah, ja, okej. Okay, men det är tanken som räknas. Ah, okay. Du, dela den här löken och ta av skalet på den där. Vad tänkte jag på... nu ska vi se. Men du gillar kött och grönsaker och allt sånt där. Mm. Hur är det med fisk? Ledande fråga. Nej, den ledande frågan. Nej, jag är inte så förtjust i fisk. Och det är något som jag har fått liksom äta upp, eller på sig bokstavligen. Men du kommer ju från en kuststad. Mm, jo, men det har varit lite så att... Det ligger lite i släkten faktiskt. Min pappa han har börjat nu på äldre dagar så här och käka fisk. Ja, jag ska få en mindre kniv så är det lite lättare kanske. Men, och jag har liksom inte kommit dit än. Han är väl ändå 25 år äldre än vad jag är. Så att, det drar väl 25 år innan jag äter fisk. Jag, faktiskt, en gång om året har vi surströmmingsgille hemma. Ah. Min bättre hälft är från Norrland. Ja, hon gillar surströmming. Ja, hon kan vakna på morgonen när som helst på året och vara så här sugen på surströmming. Ungefär som jag är sugen på pizza. Ja, för pizza är lite mer din grej. Ja, det är min grej. Det känns lite mer normal om man frågar mig. Jag testade surströmming första gången i mitt liv här när är surströmmingspremiär? Det brukar vara så här tredje veckan i augusti någon gång. Där. Ja. Tredje torsdagen eller något sånt i augusti. Jag tittar på Andreas. Var du som tog med mig? Visst var du i augusti? Va? Det var på någon restaurang i Stockholm som har gjort sig känd för att man får sitta utomhus och käka surströmming. Mm. Ja, och när jag klev ur bilen där, precis där, då tänkte jag så här, åh herregud, det har hänt någonting med avloppssystemet här. Mm. Du vet, det är liksom bara kaos. Men då var det ju det att det var så många satt och käkade surströmming, så gatan var ju kontaminerad. Liksom. Alltså jag måste säga att jag har väldigt svårt för smaken surströmming. Fast jag känner ingen större skillnad på den smaken och annan sill. Liksom. Det är så. Men däremot, doften... Ja. Har jag vant mig. Jag tycker den liksom doftar lite festlighet. Och så jag tycker det är trevligt. Alltså ett stort, vi brukar vara så här 80-100 personer hemma i trädgården och stort tält. Och i det här tältet så doftar det ju då väldigt starkt av surströmming när man har öppnat burken och den pyser och sådär. Jag förstår det. Och då går man ut ur tältet en stund och sen går man tillbaka in i tältet. Och det är, då slår det mot den. För det blir så mätt. Liksom. Mm, men det och jag uppskattar den doften. På ett helt annat sätt än vad jag någonsin trodde jag skulle göra. Så. Nu måste du få cred för en grej. Ja. För att jag är ju lite lat. Så jag drar av det yttersta. Ja, men det gör jag hemma också. Men jag har en kamera på mig så det gör jag inte det. Hörru, hur mycket måste man tänka på det? Jag tänker, vi river ner. Ska vi köra? Man måste akta skalet. Vad sa du? Man kan inte ha skal. Nej, bra. Ja, jag gillar det. Ja, men det någon kommer också kommentera nu och säga att du skrapar med äggen på kniven. Ja, får man inte göra. Nej, då blir det jätte... Ja. Jag kan ju slipa den sen, det är en plastskärbräda. Men folk är duktiga på att kommentera. Ja, är det någonting du har märkt? Ja, fast man slutar ju läsa kommentarer. För att det är inte jättetrevligt alltid. Nej. Ibland är det väldigt trevligt, men sen är det inte jättetrevligt. Och de kommenterar saker som är ganska ovillkommande ibland. Sådär. Så att, men det där förstår jag om man vill kommentera. Det tycker jag det där är ju faktiskt viktigt. Ja. Ja, till skillnad från det du sysslar med annars. Mm. Eller, ja, eller precis. Hur det var. Ja, precis. Men du, vad innebär det nu då, att liksom ge sig ut? Jag menar, du har ju fått en lokal organisation helt plötsligt som är stor. Mm. Och det där är lite fascinerande, för jag menar, ni har ändå liksom, du har ändå varit med och byggt upp eller varit bidragande till att bygga upp lokala organisationer runt om i landet. Mm. Det måste ju vara en sån här vansinnig utmaning. Ja, det är det ju. Och det har det varit. Men det går till en viss gräns, sen sköter det sig självt. Ja. Mm. Och det är rätt häftigt faktiskt, för att när man åkt runt tidigare, jag har sagt det många gånger, men när jag gick med liksom, i det här partiet så vi var några 100 medlemmar i hela landet, och åkte man runt och man kände alla och man visste att ja, men där är den och där är den och där är den. Idag är det bara nya ansikten nästan överallt hela tiden.
Och det är rätt häftigt faktiskt. Ja, jag kan tänka mig det. Jag skulle ju vara nervös. Mm. Vi behöver inte diskutera det här vidare. För jag förstår att du måste tänka på vad du säger. Mm. Jag skulle vara nervös också. För man kan tänka sig att så här... Oh, du vet så här... ja, du förstår vad jag menar. Jag förstår vad du är ute efter. Och det där är väl ett fenomen som vi har upplevt också en del. Men som börjar bli mindre. Mm. Faktiskt. Alltså det märks att det är en, börjar bli en stabilitet också. Mm. I det. Och det är också häftigt att se. Att det är så här... Jag vet när jag åkte runt inför förra valet och träffade en massa människor och alla var helt gröna. Ingen hade någon politisk erfarenhet och man tänkte, oj, hur ska det här gå? Det kommer inte att bli bra. Och sen träffar man samma människor nu och de har liksom suttit i byggnadsnämnden i 4 år och kan sina frågor och är jätteengagerade och de driver sina... Så här, ja, det går. Så börjar ni få in politiker från andra partier som flyttar och gör, som har erfarenheten? Ja, precis. Men vi har också egen erfarenhet idag. Nej, jag ska få hedersgåva nu i min kommun. Jag har suttit 20 år i kommunfullmäktige. Åh, jäsika. Ja, du sitter i kommunfullmäktige? Ja, jag sitter där. Fast jag har oftast en ersättare som går in just nu. Då. Och du har en riksdagsplats? Mm. Ja, det har jag. Men jag satt ju helt själv då. Jag kom in i valet 98. Då var det bara jag. Och sen var det 48 andra som inte tyckte om mig. Och det var lite halvtufft så. Mm. Idag är det inte så. Idag är vi 11 stycken som sitter i fullmäktige idag. Så det är lite skillnad. Sölvesborg, precis. Vi var där faktiskt förra sommaren. Mm. Mm, en före detta kollega till mig bodde där nere. Så vi var och filmade något kosläpp. Men det kanske är 2 somrar sedan, säger jag. Visst är det 2 somrar sedan? Mm. För den har den här bron som går över från stranden, eller från kanten över till någon ö. Ja, precis. Ja, fin stad. Det är riktigt fint. Väldigt fint. Du trivs bra där? Jag trivs fantastiskt bra. Men du har ju familjen bor där nere. Mm. Så du åker ner, du pendlar ner ibland då för att se dem? Ja, det händer. Nej, men normalt sett. Jag är i Stockholm oftast 2 eller 3 nätter i veckan. Mm. Det är liksom en normal arbetsvecka. Och sen är jag hemma resten. Okay. Och så har jag kontor i Sölvesborg som jag jobbar på. Ja, just det. Så att oftast är det så. Sen är det ju lite annorlunda nu när det är val. Då kuskar man runt en hel del faktiskt överallt. Och det är svårt. Det är inte jättelätt. Om man har Stockholm som bas, då är det ganska lätt att ta sig fram och tillbaka över dagen. Så. Men har man Sölvesborg som bas, då kan det vara lite svårt att åka till Umeå på morgonen och sen hem på kvällen. Det går liksom inte, utan då får man stanna borta. Hur många flygtimmar? Jag vet inte, jag vill inte räkna heller. Det blir några stycken. Du, vet du, vi tar och river, vi river en halv lök och så har vi det här. Så ska jag ta fram... Och där var del 1 klart. Tusen tack för att ni har kollat. Tycker ni det var kul, vill se mer partiledarträffar, trycker gärna på like. Glöm inte att skriva en kommentar. Håll en trevlig och sansad ton. Och om du inte redan prenumererar så gör det. Och när du gör det, glöm inte att trycka in hela klockan bredvid så du får en notifiering när vi laddar upp nästa avsnitt.